Jag heter Patrik Brettschneider. Jag jobbar som driftchef på Arriva som sysslar med kollektivtrafik. Totalt har jag varit chef i 6 års tid. Jag brukar ofta prata om en oss-känsla. En identitet där man har förståelse för sin roll i organisationen. Man har en förståelse för organisationen. Man har en förståelse till organisationens syfte. Med den här oss-känslan så blir det väldigt lätt. Och det tar inte så lång tid att nå organisationens mål. Bara förrgår hade jag en före detta kollega som ville jättegärna komma tillbaks till depån. Den här oss-känslan fanns inte någon annanstans. Han saknar det här med vi-andan. Alltså vi tar ju emot varje utmaning som en enhet. Vi har som exempel när vi fick ta emot kränkande buss-PC-meddelanden. Och där tog vi an oss den utmaningen som en depå. Där vi höll arbetsplatsträff och där vi ett hundratals förare kunde tycka till och att vi i ledningen kunde förklara varför och hur det kan komma sig. Och där vi tillsammans då går ut med ett meddelande att vi tar stort avstånd till sånt beteende. Att ha en dialog med mer än 700 personer, varav väldigt många kommer från olika delar i världen. Jag gick igenom våra anställda och räknade upp till 53 stycken olika nationaliteter. Ha en dialog med den dynamiken är svår. Och det tar kraft, det tar energi, det tar tid. Det tar en stor förståelse för alla inblandade.